There, sea urchins. Here is our ship. So, vart är vi på väg idag? Visby. Gotland. Ja. Och var är vi nu? Vi är nu mellan Västerås och Enköping. Ja, vi åkte precis ut ur Västerås. Is that our ship? That's our ship. Det heter våran båt, Silja Symphony. Was built 1990. 200 meters long. 30 something wide. 12 and a half stories tall or high. Uh-huh. 2000 something passengers. Today only 1400. Mm-hmm. Goes to Helsinki usually, but today Visby. Coolio. Thank you.
Svarta av sig båda skorna. Och så skott dammen till sig. Så vi kröna får en låg. Hon var vacker, han var folk. Rakt i ryggen som en fyra. Det var sommar, det var glädje. Och dansade och sjöng med la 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 la.